Det är Staffan Hösten som har skrivit den, och han frågade oss om inte vi tyckte det var konstigt att sjunga om systern. Men vi tyckte det passade alldeles perfekt, för det kunde vi sätta oss in i systerskap. Och den heter alltså Fyra dörrar till min syster och går så här.